Ja, ni som inte är så gamla kanske inte har koll på Glenn Hysén. Va? Men, jo, alla har koll på Glenn Hysén. Ja, men för att han är i Mästarnas mästare och Let's Dance, ja. Men det kan vara, nej, skit i det nu. Det kan vara så att du är en av de allra bästa fotbollsspelarna vi har haft i detta land. Bullshit. Va? Vad ödmjuk du är då. Ja. Det är inte lite. Nej, jag kan inte ta sånt. Nej. Vad kan man säga till dig? Om man säger att du är stilig, vad säger du då? Fan, inget att bry sig. Ja, nej, men det har i alla fall skrivits en låt om dig. Och vi lyssnar på en snutt på den. Och kollar, njuter av lite gamla fotbollsbilder. Det var du och jag och Glenn Hysén. Vi var lyckliga och solen sken. Det var du och jag som kickade på med Glenn Hysén. Det var du och jag och Glenn Hysén. Vi var lyckliga och solen sken. Ja. Ja, härliga tider. Fast du verkar vara rätt kul nu också. Du är ju med. Jag är uppe i ett stadion i mitt liv så jag njuter fullständigt. Ja, det gör jag jämt. Mm. Skitgott. Vad njuter och så står man här. Fan, det är helt sjukt. Ja, det är kul du också. Och så träffade jag en sån här människa som var så, jag trodde han var lite tråkig, men det var han fan inte. Underbar jävligt. Vi hade väldigt kul. Steffo berättade att ni sov sked under Let's Dance när ni vilade i pausen. Ja, det kan jag inte påminna om, nej. Det är inte vad jag vet. Jag överdrev, okay. Gjorde jag. Men du, när du tänker tillbaka på förra året och Let's Dance, vilka känslor har du då? Jag tänker på Jeanette. Vi hade så jävla roligt på dansträningarna. Ja. Vi låg ju med på golvet när vi stod uppe. Det var helt sjukt. Hon var helt sjuk. Hon försökte vända dig också. Ja, hon var så jävla men en annan, jag filmade ju. Och jag undrar om vi har det. För jag tankade in. För ni gjorde ju något som ingen annan har gjort i Let's Dance-historien. Det var när ni gjorde er karta över koreografin. Hur du ska, vi kollar på det. Det här är från frukostrummet. Där Jeanette berättar om du skriver två steg fram. Men det här måste ju vara en retro i fotbollstid. Ja. Kommer du ihåg det? Ja. Och sen kommer de två fram och då åker jag. Fram, fram och fram. Och så ihop. Men jag tycker det är smått genialiskt. Det måste ju ha hjälpt dig en del att få en bild av hur det skulle se ut. Ja, men det räckte inte lite ändå. Och helt väl och sen du var underbar. Vi kan se några bilder också. Så här blev det faktiskt en från papper till verklighet. Du och Jeanette på dansgolvet. Och de här höftrullningarna går inte av facket. Ja, men det är det. Fan, happy. Det är så roligt. Men du har ju kul. Det är så roligt. Ja, det är kul, ju jätteroligt. Men det är fruktansvärt värdelöst. Jag tycker hon hade en jävla bra point här, Ann Wilson. Vad sa hon då? Hon sa så här efter någon, om det var vals eller vad. Du är fantastisk, du är så stilig, du är så snygg i de kläderna. Rör inte bara. Stå still. Stå still. Hör du, nu börjar det bli dags att ta sig an den här också. Ja. Vad har vi för kompis med oss? Det är mitt lilla kompis, Hugo. Han är hur god som helst. Han tar den lotten här. Där är den. Du får byta om du vill. Jag blir bara nervös. Tänk om det där nu blir det ju jobbigt. Tänk om det där är 50 000 och så var du på väg att ta en annan. Är du helt säker på att det är den låten du ska? Ja. Då ska du först få några lycka till hälsningar från några andra som heter Glenn. Det finns några stycken. Om du nu vinner 5 miljoner, då ska du få bjuda mig på en öl på Marstrand i sommar. Lycka till Glenn med trisskrapet. Lycka till bara er och så hoppas jag vi syns snart igen, för det är alltid, alltid lika kul alltså. Ja, varsågod. Fina, goda gubbar som ni säger. Nu har vi kommit till själva målet i Glennveckan. Ja. Jag ber dig att helst börja skrapa trissloppen. Kan jag öppna den? Ja, du kan öppna den. Nu jävlar. Ja. Vad skrapar jag med? Ja, du ska ju ha den med er själv. Här. Ja, det ligger. Ja, här. Ja, så börjar jag så. Ja, den är, va? Inte fjädra fort nu här. Nej. Jag är sjukt nervös. Ja. Okej, var med. Börja bra, du. Ja. Vad står det? 1 miljon. Ja, ingen glasögon. Ja. Vi kan se vad som helst där. 1 miljon till. Du har 2 på 1 miljon. Nu kommer 50 000. Jag måste... Ja, 50 000.
Har du redan köpt den här låten? Ja, nej, men jag är absolut, absolut trisslåt. Jag hör. 5 miljoner. Ja, det är bra att du rensar mellan varje skrap. 100 000. Aj, aj, aj. Ja. Oh, shit, 2 på 5 är det miljoner. Är 2 på 5 miljoner? Ja, ja, fast det är 50 000 är farlig. 50 000 är farlig. Ta den där. 50 000 är farlig. Det ligger och lurar. Där kommer ja, till. Ja, det är 2 på 50 000. Avgörs på sista. Herre jävlar. Upp och hör för puls. Vad är det? Hur god som helst. 50 lockar. Ja, det är lugnt. Nej. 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 Nej, jag är inte nöjd. Nej. Fan vad tråkigt. Nej. Ja. Jag bjuder på middag. Så ja, blir det 57 000. Tack så mycket. Tack. Tack. Vi har haft väldigt roligt med dig hela den här veckan. Ja. Tack, tack, tack. Nu kommer man med Hugo. Ja, gör det. Ta med Hugo. Jeanette skickade en fråga bara. Ja. Om du kunde göra tortyren en gång, en sista gång. Kommer du ihåg tortyren? Det var ett steg som ni gjorde. Nej. Jag kommer ihåg tortyren, men jag vet inte vilket steg då. Jag tror att det var... Jag vet inte vad ni höll på med. Nej, men det var ju på träning. Kan man inte... Nej, var på kan man inte avslöja sånt. Nej, vi skickade det. Men, du bra, Hugo. Tack så mycket. Ja. Men 50 000, vad kommer du göra för de pengarna? Ja, det blir väl sprit för alltihop. Ja, sprit för alltihop. Glenn Hysén, det var ju underbart att få ha dig här. Adjö igen. Ha det jättebra. Vi ses igen.